kvar. Abbe, nu får du ta och sluta spela. Nu ringer jag polisen. Vi tror att Lotta nu hade... Tror att jag går ifrån mig. Mamma, jag älskar dig.
Rest in peace, mama. Rest in peace. Tjena, Havle. Vad gör du? Spela Sirius. Får jag testa kanske? Sista gången dödade honom.